välkommen till Plugget och Plugget Online. Sannolikhetslära som gäller, och jag tänkte skulle kika på ytterligare ett exempel som har med träddiagram att göra. Alltså hur man kan lösa ett problem med hjälp av någonting som kallas för träddiagram. Vi kikar på, om ni tittar på den andra filmen, så handlar det om att lösa ett problem med träddiagram då man alltså plockar saker och lägger tillbaka, så att inte sannolikheten förändras, så att inte chansen förändras hela tiden. Nu ska vi kika på en lite svårare variant där det handlar om att vi plockar kulor i den här påsen och vi inte stoppar tillbaka till nästa gång. Utan vi, ja, är det godis så kanske vi äter upp det eller så. Och då kan vi ställa frågan så här. Hur stor är sannolikheten att vi först, när vi stoppar i handen och river upp någonting, att det först är en röd och sen, när vi har ätit upp den röda godisen, att vi får upp en grön, kan vi då. Så. Alltså, hur stor är sannolikheten att vi först plockar upp en röd och sen plockar upp en grön? Och vi lägger inte tillbaka någonting emellan. Okej, då tittar vi första. När vi stoppar i handen första gången så kan vi få en grön. Vi kan få en röd. Och vi kan få en blå. Va? Så. Nu var det så här att vi först skulle få en röd. Då är det den som är intressant. Den där behöver vi inte utveckla mer. Vi skulle kunna fortsätta att göra grenar på den, men den är ointressant i just den här frågan. Alltså först få en röd, då är det den. Och vad är sannolikheten? Jo, vi har två röda utav fem kulor, va? Så, 2/5 chans att det först blir en röd. Och så mumsar vi just den här röda godisen, eller vad det kan vara. Och så, det här var alltså första försöket. Andra försöket när vi stoppar ner handen i påsen och rör omkring och plockar en sån här kula. Om vi nu har fått en röd första gången så kan det bli en grön. Det finns fortfarande röda kvar, så det kan bli en röd. Men det kan fortfarande bli en blå också. Frågan var ju så här att vi först skulle få en röd och sen en grön. Då är det den grenen som är intressant nu. Först en röd och sen en grön. Den där behöver vi inte bry oss i, inte den heller då. Att få en grön i det här fallet då. Det här är alltså som andra plocket, om man ska säga. Hopp, då ska vi tänka så här. Det finns en grön. Det har inte försvunnit någon grön. En grön. Men hur många kulor finns det? Jo, en har vi ätit upp eller kastat bort eller så. Så att nu är det bara fyra stycken kvar. Vi har alltså tagit en röd. Den är röd, har ju försvunnit, va? Finns det fyra stycken kulor kvar? Och alltså blir det en av fyra att få en grön där, va? Då har vi den intressanta vägen här. Först en röd, sen en grön. Okej, när vi ska räkna ut sannolikheten att det här ska hända, då multiplicerar vi sannolikheten med varandra när vi klättrar ner i trädet. 2/5 gånger 1/4. 2 × 1 är 2. 5 × 4 är 20. 2/20 är svaret alltså. Det här kan vi också förenkla. Vi kan dela med 2, både uppe i täljan och ner i nämnan. Så får vi alltså 1/10. Där har vi svaret i den här frågan. Sannolikheten att vi först får en röd kula, när vi hade så här, och plockar en sån efter vi har tagit bort den, så ska vi ha sannolikheten att få en grön kula efter det, och då var det den vägen vi följde. Kanon!